12, 12. En funktion beskrivs med ord, som vi såg, att man kan beskriva ord. Funktioner kan man beskriva med ord, med formel, med värdetabell och graf. Så vi ska göra här. I värdet får du genom att dubbla x-värde och lägga till 2. Jag har förberett här tabellen så att ni ser. I värdet skulle vara att dubbla x-värde. Alltså dubbla x-värde. Och sen vi skulle lägga till 2. Så skulle det se ut så. När jag är klart med A, det har jag gjort här. Och då är vi redo med B. Och så bestämmer vi vilken x vi vill ha. Som sagt, jag brukar ha 0. 1. Och 2. Det räcker med 3 värden som jag så. När man är klart med den så kan man räkna värde på i. Så har vi 2 gånger 0 plus 2 är lika med. Det får vi då. Ja, det blir bara 2. Där här blir 0. Sen vi har när x är 1 så 2 multiplicerar med 1 plus 2 är lika med. Så har vi 2 plus 2. Har vi 4. Ska vi titta när x är lika med 2. Multiplicerar med 2. Plus 2. Är lika med 6. 4. Den här blir 4 plus 2 är 6. Den ökar 2 steg. 2 steg om man ser så varenda x. Nej, 4. 2 steg varenda x. 2, 4, 6. Nu är vi redo att göra graf. Då har jag förberett GeoGebra. Så ska vi kolla om x är 0 sådär. Och då blir 2i. Så x är 0, 2i. Så det går igenom där. Sen vi har 1 är 4. 1 är 4. Sen 2 och 6. Där är det. Ser ni att varenda x ökar 2 steg på i. Det är viktigt att kunna det sen. Sen, om jag gör så här nu då, så får jag den. När ni gör linje, graflinje, så se till att inte bara de tre som ni ska sätta ihop. Det finns fler. Det finns punkter, det finns punkter uppe och nere. Överallt i den här linjen. Det finns många punkter. Finns punkter också. Finns till exempel punkter. Ja, det blev inte. Finns punkt till exempel här. Till exempel. Eller där. Som ni ser.